En nybaserad Patrik Flodin. Du har stått och sparat in det med liniment här i nacken. Jajamän, vi var och körde lite grann och testade igår och så var det lite stel då. Rattrosten ska bort. Så då kommer man smörja på lite grann nu så man blir lite mjuk igen. Ja, men bilen har fått sin smörjelse så den behöver du inte bråka med. Nej då, den är, ska vara redo. Ja, nu har vi tjatat, alla har ju tjatat här hela våren om att du är tillbaka i den här fyrkraftsklassen och så vidare. Och den här tävlingen blir ju nästan som ett litet SM helt plötsligt. Alla ska ju vara här och åka. Det är bra värdemätare det. Ja, absolut. Det är jättebra värdemätare. Och sen är att vi kör den här tävlingen på samma likvärdiga förhållanden som SM blir också. Så att det blir en bra liksom, test inför det här också. Så att, jag hoppas att fokus idag blir liksom, att hitta, förhoppningsvis hitta en bra känsla. Liksom, bara, så att man känner att man är trygg i bilen. Så att det är inte lika... Kommer inte jaga kanske pokalen på det viset, utan det är min mer fokus på att bara köra. Ja, hur kändes det, tycker du, att komma tillbaka då i den här klassen igen? Var det något mål du hade, eller var det bara att det plingade i telefon om du Nej, det var inget mål, utan det plingade väl mer eller mindre i telefon. Men sen var jag ju sugen när man började fundera på det här och prata om det. Så att, nej, det är väl... jäkligt häftig bil liksom, och det är ett jäkla getingbo i år också, så att det är ju häftigt att få den möjligheten att köra här, så att det är jag tacksam för. Det var ju mycket rykten och som sa att det var många som skulle skaffa sig en tvåkraftsare och börja jaga dig i den där den andra klassen. Ja. Men alla fick tänka om där. Ja, precis. Står det några halvbyggda bilar, tror du, ute i skogen eller lada eller? Kanske, ja precis, det kanske gör. Så att, vi får se vad som händer i framtiden om man är tillbaka i den klassen. Det kommer man väl ramla ner så småningom. Och då, det är jävla roligt där också, helt klart. Du är ju så jäkla gammal stan, så du får väl åka minat solsrallyt också? Ja, om 2 år. Om 2 år, ja. Är det någonting du skulle kunna tänka då? Ja, jag provade ju för några år sedan när inte de hade åldersgränsen. Det stämmer. Jag var ju i ledning båda åren, men motorn pajade båda gången också. Så det skulle ju vara skithäftigt att få vara med och prova dra ett sånt också. Jag kan tänka mig det. Ja. Ja, du har ju ett gott rallyhjärta, Patrik, och du liksom gillar ju att åka bil, vad jag förstår. Ja, det är kul. Det är väl svårt att kliva ur det här? Och ja, fan. Man har inte något annat att göra. Nej. Du, jag önskar dig lycka till idag nu. Ja, tusen tack. Håll i hatten. Jajamän, tack.